solen och blir så jävla rädd. Herre jävlar, var så jävla äckligt. Det känns som till huvudet bara. Jag satt där med hörlurar. Ja, jag vill ju inte göra mål. Han tog import och spelade den. Jaha, ja. Jag har ju övertaget nu hela tiden och han har en spelare med och så ligger jag liksom steget före hela tiden. Hur långt ser kommer? Ser han min graf? Ser in handen. Ser inte din liv så lägger de precis framför så här. Ja, hörnet. Så är det. Jag har bara 4 monsterzoner! Spela den ska jag. Vilket champion meeting. Så har jag alla på korten. Ska du ha säkert? Nej, jag har alla på korten. Jag ska sälja in Blizzard Princess mot dig. Jag har effektvailer jag kan sacka för. Tjuscha så ser jag med sig. Kör. Börjar nämna Jung. Jag såg honom på det. Milla loppen. Oj. Får du se vad länge jag såg inte. Vad är det? Odin i Alexander? Bara spela inga monster. 10. Här kommer han. Livet är ju orättvist alltså. Resten av denna matchen. Det var Lyckobudet nummer 11 det. Det var hans första poäng. Får jag bara läsa på något sätt? Kan du mot din första poäng? Ja, jag satt typ flera timmar och sen fick jag spara. Så, då kan han läska på din blitzer med hjälp av honom där faktiskt. 50 kronor. Fast jag har inte med mig någonting nu. Men kommentarer om... Om det är okej med dig. Kommer du till... Nej, varför kommer vi till Nicolör? Nej, jag kommer inte... Jag ska inte du där. Du är så jävla het du vet, så man får vara lite snäll. Jag lovar honom. Vi släpper lite kvar. Tyvärr så gör jag det ibland. Jag ser att du har beställt den från eBay. Okej, den är okej. Hur mycket kostar den? 14 som inte kan komma in igen. Vad händer med den? Men det är samma. Han bettar med monster. Dörrar han. Perfekt. Ja. Välkommen. Ja! Gjorde något bra! Hur liv har den katten? När han var nyinköpt på Finlands nytt. Det första ingripande som skulle göra det var att igår som jag hade så här knuffat bort alla folk och bara okej, nu ska jag få in turneringen. Problemet var att han var tvungen att göra dodge, en vanlig tvådodge för att ta sig fram dit. Kleba? Hur bra är Trubbish? Men han skadade sig inte. Trubbish? Däremot så kommer den Alltid så när man är librarian. Jag tänker göra det. Alltså det är 4000 livspoäng. Helt klart värt det. Jag har pengar till Whatever floats your boat. Den jäveln. Nej. Nej, han hade ingen. Ja, det var ju... Däremot kan man återkomma för han har en tänk. Ja. Det är sån här dag man mår bra liksom. Åh jävlar, jag kommer ju det. Finns det på jobbet också? Alltså jävla det är mitt jobb är kul att se gnälla. Jag ska aktivera kort och synkroniseffekt. Respons. Nej, jag kör.
Jag fick utbilda mig själv. Det dör inte. Jag drog Wars redan efter. Vad var ni då? Vad var det då? Wars efter. Nej. 4000 jävla gubbar som var... Han hade räknat Fluffiga kompisar kommer in i en gång i tiden där med. Han är väl ett år kanske. Han är från gamla. Man sätter riktigt mat. Jävlar gött att sätta dit. Drill-lina. Förlåt mig, det är han som det var han som flyttade dit. Så är det. Han flyttade ju därifrån till dit. Så, men det är som sagt, det är... Han ser så här lite för Vi ska släppa med ett. Ja. Det är väl lite. Nej, jag vill inte slå honom. Två på tango. 700. Vad bedömer han? Det där är typ Anti-light och anti-dark. Drill Warriors effekt. Slå på din blitza. det här spelet är så jävla... Busen. Så en 10 till nu då. Jag vet. Fan. Men det här ska nog gå. Construal Contuner, Sanctum Tincture, Team Game. Vad är det? Det är så tråkigt det här. Men det ska vi klara ändå, va? Jag har 30 stycken. Jag kan plocka upp en drake från min grav. Perfekt. Bankar han till din... Det här är ingenting. Jag har sett Christian förra matchen. Jag diskar tänker för att negata förstörelsen. Han ska till din namn. Han hade dodge. Jag slår ihjäl ett token. Jag ska få en ensam. Jag slår ihjäl in. Men jag ska Ja, vänta, har jag 12 och 6 i listan? Jag vet inte. Jag tror att jag har det, för jag byggde den här bara sådär. Så jag får ta... Wait. Faxe, ja. Så jag får ta... Har jag armor? Har jag inte heller, va? Jag har ingen aning. Jag kan kolla, så kan jag berätta för dig. Just det, 3 ljus. Vill du låna min extra däck? Vad är det? Hur ska vi här? Jag kommer inte skadas alls. Knockout är ju okej. Okej, men det får du kan du skilja. Ja, Rexken är ju... Alltså han är jävligt bra. Så. Okej, det var vi fattar inte. Fan, han slår kan... 8 då. Så blir det... 8 jag ska göra. Den här killen... Först jag ska till honom. Svänger. Så 1, 2. Nej, bara. 8. 3, 5. Komma igång lite. Och så får jag... Blixen. Hur gör vi? Man får själv igen eller inte. Nej, det gör jag faktiskt inte. Fans. Ja. Synkrant. 8. Ingen prioritet på dig, Kaiba. Jag kan ta den första så kan jag, va? Borde jag kunna. Om jag får välja ordning så det borde jag kunna. Inte för att jag ska göra det, men jag borde kunna göra det. Eller jag kanske ska för det. Ingenstans. Har vi några som är kvar? Den behövs, ja men det är fan nice, för då kan jag effekten, så kan jag söka sen. Jag vet, det där är en token så det behöver jag inte alls göra. Jag har inte gjort Du någonting. visar kort mot mig. Mina fluffiga små tokens. Du blitzar väl med den mannen som var här borta? Jag kan ju söka krig, så vi kan göra 12 gånger så.
inte göra någonting. Kan jag va? Nej, jag ska inte normal som en så jag kan ju lika gärna normal som var den. När han stod, då är det, jag reste honom förra rundan. Ja, men jag kan normal som också, det gör inget. Eller? Nej, det var inte gott. Då blir inte det sista som händer i tjejen. Va? Måste det vara det sista som händer i tjejen? Ja, men det spelar ändå ingen roll. Jag kan ju fortfarande välja. Ja, men det är ju det jag gör. Jag väljer ju den som Chaining 1 och Sanga som Chaining 2. Sanga först. Inte för att jag ska... Inte för att spela någon roll, men man borde kunna göra det. Jag vet inte. Jag vet inte. Jättebra. Det borde gå. Kan du ta det var den som jag sprängde och skiten. Dark on Dragon med 1, 2, 3. Det är ju för jävligt så kan du ta det. Se nu, hur det kan du göra? Det är en För mitt monster, dess attack. Allt över dess attack springer allt som har den attacken. Det var allt alltså. Du är ingen token. 2 på mig, yes. Hur mycket lever jag? Nej! Ja, jag tror det var ordentligt. Hur ledsen jag blir. 4 skadad. Ja, hur lever jag? Hur lever jag? Ganska level. Du har 3 och 2. Första samma där. Ja, skrupp. Jag dör där. Ah, sad. Skrupp så. Drillvarja! Too strong! Det är en tärning och jag har blixat så att det är ju lika bra. Ska du blixa någon och bara ha en tärning, då är det bättre att ha en vanlig lineman som du faktiskt kan slå ner. Har du sett Gudrun Lagan? Nej, jag menar tänker toppa menar. Det spelar ingen roll vad du menar, jag har inte sett det ändå.